kampanjen går till så här, att man registrerar sig som partners på digidel.se och där beskriver man vad man ska göra för insats för att nå 500 000 personer som före slutet av 2013 ska bli digitalt delaktiga. Och vi mäter det här i undersökningen Svenskarna och internet, och vi kommer få resultatet 2014 om vi nådde målet.